Bilen rullar, klar för start. Lopp 4, V4s tredje lunchdubbens första avdelning. Värmlands folkbas Amerikaresa som presenteras av Sulke Sport. Strukna är nummer 4 och 8. Ekipagen är på väg mot startplatsen. Där vi efter strykningar har 10 ekipage bakom startbilen. 100 meter kvar till start. Och de är iväg. Galopp för 11 McClintock öppnar snabbt, gör 6 Super Quick där bakom, ett Bär Turbo, 3 Tipsy Face. Markförlust även för 9 Pippi Pagadi via tredje, 7 Global UNESCO. 6 Super Quick, 3 Tipsy Face utvändigt där, tredje, 7 Global UNESCO, paret bakom, ett Bär Turbo, 10 Sir MM. 3 Tipsy Face tar över upp till de första 500 km tiden 13,3. Ledande 3 Tipsy Face har 7 Global UNESCO på utsidan i ledarryggen, 6 Super Quick. Där i andra spår 10 Sir MM, 3 Dinner, 1 Bär Turbo. Följer som 3 i andra spår, det gör 2 Corleone, 4 ytter, 5 Bright Memphis. Längst bak 12 Galan Fraser, 9 Pippi Pagadi. Magnus Ljuse, 3 Tipsy Face upp till 1000 meter. Kilometertiden den sätter vi till 15,3. Med 3 Tipsy Face i ledningen, ekipagen ut på slutrundan. Sällskap av utvändige 7 Global UNESCO. Med i ledaryggen 6 Super Quick, med där på innen även 1 Bär Turbo. 2 i andra spår, 10 Sir MM, därefter i andra spår duon 2 Corleone, 5 Bright Memphis. Alldeles strax ut på långsidan, halvlängd till godo för ledande 3 Tipsy Face. Global UNESCO utvändigt, attacken bit ut i banan från 2 Corleone. Med i ryggen 5 Bright Memphis. Så gott som sida vid sida är de där framme, 3 Tipsy Face, 7 Global UNESCO. 7 Global UNESCO är ny ledare här med dryga 400 meter till mål. 7 Global UNESCO för utvändige 2 Corleone. Provar en bit ut i banan, gör 5 Bright Memphis. Han har dock en bit fram till ledande 7 Global UNESCO. Som leder här vid upploppets början, 7 Global UNESCO utvändigt 2 Corleone. 7 Global UNESCO, här kommer 2 Corleone. 7 Global UNESCO, knappt för utvändigt 2 Corleone. Global UNESCO! Här är en ny Värmlandsseger. Seger till